En vinterdag. Härligt va, Alva? Ja. Det är tusan av snö. Jag måste sätta på min vante innan jag fortsätter. Det är så grymt kallt. I love it! Det är ganska kallt här. Var är Anton? Anton är borta i vassen. Alltså Jesus. Vem var det som låg där? Farsa! Ja. Härligt väl, va? Ja, men väldigt djupt. Ja, men jag kommer inte upp. Mamma. Nu så. Ta den. Oj! Nu måste jag stänga för jag fryser så mycket. Runa här! Runa!